Jag heter Angela Ribeiro och jag ska visa er hur jag har sytt turban Two Ways to Wear. Let's go! Så, nu ska vi börja. Ja, mönstret ska se ut på det här sättet. Mot viktigt står här, knuten står här. I den här delen som vi ska klippa mot viktigt. Jag ska visa er. Jag ska se i viskos jersey. Vi behöver bända tyg som är B i stretch. Så. Jag ska placera mitt i monster på den här sätt. Mot viktig kant. Nu ska jag klippa. Den här delen ska vi sy ihop från här till här. Jag ska öppna här. Nu vi ska sy från här. Här. Den här delen är klar. Jag ska bara göra så här. Lite mönstret ska se ut på den här sätt. Nu ska jag klippa den andra delen. Den här delen jag ska lägga mot viktig kant. Det här, det är bra att markera. Mitten. Markera var ligger mitten. Gör en klippning här. Nu vi ska göra på den här sätt. Knuten. Här, knuten står här. Här står knuten. I mitten där uppe. Så, vi ska göra bara så här. Jag ska måla här. Så, nu ska jag överlocka i runt här. Så, jag har sittit här. Nu, jag ska bara göra så här. Måste hålla mitten här. I mitten här. Mitten mot i mitten. Jag ska bara göra en small sån. Sen håll här och skaka lite. Nu, vi behöver det så här. Vi kan här i mitten, här också, mitten. Jag har laminat en smal öppning här. Jag ska se för fri hand nu. Den är klar.
Du kan se fast det här. Får frihand. Lycka till!